Det är vindstilla, dimma och nu ska vi ta dem. Jajamän, smack kommer jag bara säga. Det här är alltså en superhäftig tävling. Det är den coolaste fisken på grundvattnet vi har i Skandinavien. Och i år var det 34 team som ställde upp. Alltså dubbelt så många som förra året. Ni som gillar hälleflundrefiske, ni ska försöka boka in 2017s Scandinavian Halibut och vara med och tävla. För det är riktigt kul. Vi ses där. Vad i helvete!